Vi producerar mindre vård inom regionen och har längre vård och har långa vårdköer per capita. Hur vill ditt parti förändra det i ljuset av att befolkningen blir allt äldre? Ja, jag delar det. Det sammanhållna vårdkedjan, jag tror att är helt absolut nödvändigt om vi ska klara vården framgent. Och jag skulle vilja lägga till också civilsamhället i den här sammanhållna vårdkedjan, för de är också jätteviktiga för att vi ska klara både vården och omsorgen. Jag tycker att det är också en annan sak som är viktig som jag gärna vill lyfta. Det är de här att få vård hemma. Jag tänker på våra Elsa-team där vi åker ut till våra gamla patienter och de inte ska behöva komma till sjukhus, utan där kan de få vård i hemmet. Och där kan de också få prata med sin doktor via en dator eller en platta. Man behöver alltså inte åka in. Det tror jag är otroligt viktigt. För ofta våra gamla och sköra orkar inte ta sig in, utan är så förvirrade när de väl vackert kommer in till vården att de inte ens vet vad de har ont längre. Det här tror jag både patient, både resurseffektivt och bra för patienterna. Jag tror också att vi ska jobba mycket mer med förebyggande vård, precis som Mattias sa. Framförallt att vi ska göra mer för att de friska åren för äldre ska bli mycket längre. Vi lever ju så länge idag, över 100 år ser vi hur allt fler blir. Och därför handlar det om att göra mer promenadstråk, cykelbanor, enkla utegym. Men också att snöröjningen och sandningen fungerar på vintern. Och där handlar det också om att vi samarbetar med kommunerna för att lösa det här på det bästa sätt. Så samverkan tror jag också är ett nyckelord i det här. Tack så mycket.